Ja. Ja, det är egentligen snart inte. Tja, hallå, välkommen till The Shiftars channel. Shiftars kanal. Jag kör ju Forza Horizon på svenska. Det är mig Vesa snubbe här med 370. Jag kör en original. Han drar mig. Jag tror han kommer dra mig med den där. För att den är mycket jävligt slö. Kör. Fan vad det går du, Forza. Men i alla fall, vad som ni vet, jag har skaffat en ny kamera nu, så jag får typ bättre inspelning på allt. Men här i helvete, hur kan du dra med den jävla skiten? Alltså det är fan löjligt. Ja. Ja. Ja, gasen i botten. Ja, gasen i botten. Ja, nu har jag fan botten igen. Vad fan är det? Det är lite symaskin som drar mig. Så vi låg ju för fan i 500 kilometer, han bara försvinner. Det är fan helt jävla otroligt. Ja, hej då. Avsluta på video. Prenumerera gärna och gilla gärna om ni vill. Tack för att du tittade.